Hej hej! Hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal och närmare bestämt vi fortsätter faktiskt med Ghost Recon Wildlands. Så jag tänker att vi hoppar direkt in i spelet helt enkelt. Var är vi någonstans? Det vet fan var vi är någonstans, men vi står på ett litet berg, uppe i ett bergspass typ. Tänkte vi kan knäppa lite folk. Då tar vi på oss. Vem fan är det? Jaha, det är mina gubbs. Ja. Är det några fler gubbs här, tror jag? I'm getting a position. Target marked. Target down. Nu måste ju finnas fler. Target marked. Keep an eye on the back. Fuck. Skit. Där. Är det någon mer här inne, tror jag. Tango marked. He's a little close to civilians. Moving to position. Roger, target acquired. Lost my target. Eyes on the target. Lost the target. Fan då. Se om vi kanske kan ta oss lite längre, lite närmare. Här då, ska se om vi kan få in där. Skit. Visual on the target. Undrar om jag måste plocka den här själv. Det känns inte bra. Roger that. Target marked. Fan också. Their ult is escaping. Nu då. Ha. Var fan är det? Det där är civila.
Det här går ju skitbra. Det där var ju rebellerna. Vad är det? That LT is getting away. Var är de då? Fan. Ja, den där. Skit också. Nej, vi skiter i det där. Där då. Var då? Var skjuter ni någonstans ifrån? Jag ser ju inte ens dig. Här uppe på taket. Det måste ju vara här neråt. Ner för helvete. Ser ju inte. Nu jävlar. Fan, nu är det slut på fegliret. De bara... Here they come, my ass. Där är tåget för helvete. Se om vi ser någonting här. Där är du, din jävel. Så. Ha!
Nej, vi går hit. Där, där då. C4. Ja, men den där kanske. Nu har vi inte några fler. Nej, men det är alltid något. Skit. Ja. Är det fler? Oho. Vilken jävla smäll. Ja, nu får vi nog röra oss lite mer. Här får vi ta lite ammo. Ja, vi kan undra om det går att skjuta bort. Ja, det gick. Vi får ta en annan puffra helt enkelt. Fan då. Ingenting där. Det är mycket bilar. Är det inte några fler här? Det var konstigt. Det var konstigt. Tycker ni att det här är trevligt och roligt så glöm inte att tumma upp den här videon. Och lämna gärna en kommentar också. Det skulle jag bli väldigt glad av. Se vad som finns här inne. km till vad? Ja, vi får ta en bil helt enkelt. Det kanske inte är så en sån dum idé. Eller så får vi kuta den här vägen. Det verkar inte vara någon här. Då är det bara att kuta på. Se om vi kan
få någonting, kunna skjuta på någonting. Det här är ju bara civila, alltså allmänheten. Här har vi lite vrörlök. Den här kanske. Det gick inte. Passenger. Nu så. Då kan vi åka. Den där gillar jag. Okej. Oops. Skit. Nu då. Jävlar, vad konstig vy här. Nej, vi får ta oss ut där. Så, sen. Nej. Night vision. Är det ingen här? Hallå? Nu då. Ja, vi får ta bort den här night vision. Men gå runt stolpen då. Vad händer om man skjuter på de här? Vad är det där? Ah, skit i det. Då får vi se vad vi skulle kunna. Här är ju de här. Nu så. Jag måste ju plocka bort lite strålkastare. Är det fler? Det skiter vi nu. Jag kan skjuta den här kanske. Nu är det inte bra. Okay, we're cool.
Nu är det snart mörkt. Så. Då är det bara frågan hur fan vi ska kunna. Look alive. We got company. Moving to position. Eyes on the turret. Copy. Target marked. Nu då. Det var så jävla nära. Nu får vi ta den här. Var då? Ah, vad du skräms. Det är ju fucking högt där. Skit! Okej, då får vi försöka lösa det här då. Pang. Pang. Så, sen så plockar vi upp den där. Men om det är så att vi har någon. Det var så jävla tur. Ja. Då tar vi och reloadar. Lika bra att vi bara gör så. Okej. Där är alarmet. Nej, det var bra det då. Går det att skjuta? Nu då. Ah. Nu då. Nej, skit också. Höger ändå. Nu så. Där gillade de inte. Hey, we got a narco. Where you got him? By the camera.
camp entrance. Got it, moving. Let me get a good sight line. I see a second target. Got the target. I got a third. Good to go. Got him. I found their amigo. Damn. Oh. Hur då? Skit. Skit. Dad bird approaching. Stay down. Chopper, down, down. Shit. Var är den här jävla... Shit. Fäst öppna här så får man lite hjälp. Och sen då? Så, varsågoda mitt herrskap. Nu ska vi se här, var fan. Det måste ju vara inne här någonstans. Är det här? Här är det. Gud vad bra. Så. Det var ju trevligt. Är det? Det är fan inte fler. Var det inte fler folk här? Titta. Ja, det var en till. Var då? Så. Okej. Så, Anglo-Assi. Ja, det var bara att jag skulle klättra.
Men då sa, kära vänner, det var lite action i alla fall. Då tar vi och gör så att vi tar en lastbil här och så kör vi in i soluppgången helt enkelt. Men tyckte ni det här var kul, så glöm inte att tumma upp den här videon och kommentera något trevligt. Om ni inte vill, eller om ni inte kommer på något annat att skriva, så tycker jag att vi kommenterar hashtag nej till näthat. Se om det som vi kan ändra på världen helt enkelt. Det tycker jag låter som en bra idé. Men tills nästa gång, kom ihåg att ni är helt underbara precis som ni är. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Ha det så bra. Puss och kram. Hej.